i mitt hemland igen. Jag har valt att komma hit, även om jag snart ska bli pappa. Och det är med alla barn på familjen. David Achia. Hon ligger där på marken. Ensam. Växte upp fort. Och förlorade min barndom. Jag ser mig själv i Suat. Det här kan inte vara sant. Jag kan inte glömma Suat. Stinsen. Tre kastinas det kan. Nej, här är så här. Nej. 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 N